Tjena kamrater och välkomna till Daniel och Johannes reagerar. Tjena för er, välkomna tillbaka till YouTube-kanalen. Hoppas ni mår bäst idag. Vad händer? Mår ni bäst så tummeten upp den här videon. Mår ni sämst? Tumma också upp, för då kanske ni mår bäst. Det är så här reverse psychology. Exakt. Men i alla fall, jag har en väldigt fin och fräsch gäst här framför mig. Johannes Gustafsson. Välkommen. Tjena, tack så mycket för att jag fick komma idag. Inga problem. Och idag tänkte vi reagera på de tre topp bästa kidsen i Talang 2018 Sverige. Är du taggad, Johannes? Ja. Vad tänker du inför det här klippet då, Johannes? Varför kunde jag inte göra det här när jag var liten? När jag var liten, typ, vad ska jag säga, 5, 6, 7. Vad kunde man göra då? Man satt typ i sandlådan och käkade sanden för att man tyckte att den var god. Men har du en dold talang då? Bra fråga, den är ju dold. Hur ska jag då kunna veta? Nej, men, ja, det är för sig sant, den var bra. Nej, men jag vet inte om jag har någon dold talang. Mm. Jag kan typ, jag kan göra så här. Jag vet inte om det är din bästa talang, vad är det här? Nej, men jag är ganska bra på att fånga saker med munnen. nu kanske du... Men jag kanske lät jättefel, men alltså... Alltså du vet, när folk kastar godis och sånt, så kan jag så här fånga det skitbra. Och jag är bra på att balansera saker på händerna. Och jag har bra balans. Ja, det kan jag ge dig, att du är jävligt bra balans. Men i alla fall, du har ju inte kollat på talang, har jag hört. Och därför tänkte jag att vi ska kolla på talang tillsammans. För att du verkar inte liksom hålla koll på vad som händer med det svenska folket. Och hur grymma de är egentligen. Då har jag dagens fråga. Om man inte ser på talang, är man talanglös då? Nej, det är man inte. Eller jag vet inte, du har ju inga talanger, eller? Jo, vet du, han är grym på språk. Han är fett grym på språk. Han är så här bra på typ så här prata ryska. Prata lite ryska. Привет. Меня зовут Johannes. Я здравствуйте. Normal TV. Ja, men jag tycker att vi helt enkelt kör igång på de här klippen, för det här kommer bli fett kul. Jag har sett en av de klippen. Det sista som kommer, den har jag sett, men de två första har jag faktiskt inte sett, så det blir en intressant reaktion på dem. Så vi kör helt enkelt på 3, 2, 1, let's go! Good. The stage is yours. Yes, thank you. Hey, alltså, ser du ungen, brorsan? De är typ såhär, de såg typ likadan ut. De är typ siamesiska tvillingar. Typ alltså. Men varför har inte farsan fått på sig matchande kläder? Faktiskt, det vore fett kul om alla hade samma kläder på sig. Oj, jag gillar hans moves där, såhär. Oj. Såja. Han lägger den. Jag känner igen honom. Ja, gör du? Ja, han brukar stå utanför och typ Åhléns där uppe på Drottninggatan, du vet. Där alla brukar såhär uppträda. Ja. Nej, jag har faktiskt inte sett honom. Ja. Ja, han och hans brorsa brukar sjunga kör tillsammans. Riktigt? Ja. Lillebrodern också? Ja. Fan vad tråkigt, det vore fett kul om de båda då uppträdde, men de gjorde inte det. Kanske för att han är för liten och scenskräck eller något. Kanske, men vet man hur gammal den här killen är? Alltså, för det tror inte de sa. Eller jag vet inte, jag såg ju inte början till den här videon, så jag vet inte. Kommentera ni som vet hur gammal den är, för han verkar fan redan riktigt grym. Oj, jag gillar den där. Den lilla pionjären ska sjunga alltså. Pionjären. Shit, alltså, han är bra. Jag önskar att jag kunde sjunga sådär. Fattar om Johannes hade gått till talang alltså. Jag vet inte om det hade gått lika bra som den här killen alltså. Ja, men jag testar i alla fall. When a man... Nej, förlåt, det var jättedåligt. When a man... Na, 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 na. Bättre än mig i alla fall. Nej, testa du igen. When a man loves a woman. Jag tycker att vi fortsätter. What it was. Alltså, wow. Det är fantastiskt. Vi måste synka här. Det är klart.
Okay. Jag har tänkt på det alltså, när de uppträdde, de borde vara med i typ Idol eller någonting. Ja. Och alltså, här är de. Det här är ju talang, så det är typ som Idol fast ändå inte. Fast om man har talang så har man en Idol. Keio verkar gilla det. Shout out till Keio. Känner du igen den här tjejen? Sklipp. Wow, alltså man märker liksom hur han liksom ger allt. Han bara alltså så här, all sin energi. Så jävla grym. Han borde vara med i Red Bull-reklamen. Wow. Jävlar. Ja, det är det. Woo! Där får man ankhud, eller vad heter det? Gåshud. Wow. Jävlar, jag är mållös. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men alltså, vem har lärt honom att sjunga sådär bra? Man vaknar inte upp en morgon bara, fan, jag sätter tonerna till typ 90% perfekt. Nej, men alltså, jag menar, han kanske har börjat sjunga sedan han var 3 år gammal. Ingen aning, jag vet inte. Alltså, ja, så här... i 3 år gammal, då åt jag inte ens sand. Då åt jag farsans nycklar eller något sådär. Så att, jag förstår inte varför... Ja, jag vet inte. Alltså, wow. Grym snubbe, alltså, wow. Jag är 7 år och jag kommer från Västerås. Välkommen till Talang, men låt mig gissa nu. Vad ska du göra? Ska du sjunga? Ska du sjunga? Nej, ska du hoppa hej? Varför gör du så här i varje sak? Ska du äta mat? Wow, breakdance, fan vad kul. Bianca Ingrosso. Men alltså kolla, vänta, om hon är 7, då borde den där killen kanske vara 9-10. Typ, kan jag tänka mig 9 kanske. Ja, 9, för att hon ser yngre ut, mycket yngre ut än killen. Eller kanske inte mycket. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Alltså wow. Undrar vem som bara som valde låten till henne. Nej, men seriöst, nu när jag tänker efter så här, hon är 7 år gammal och den här låten, hon dansar till den här låten. Alltså de första movesen var riktigt nice. Ja. Men den här låten, vem liksom... Alltså hon borde i alla fall veta vad hon dansar till. Alltså jag behöver inte säga att hon inte ska dansa till en låt, men hon kanske veta vad hon faktiskt gör. Ja, alltså det, jag reagerar faktiskt direkt på den här låten. Det här är kanske ingen bra låt för unga att höra. Det är väl rated det här. Okej, alltså beatet är fett nice. Men alltså, det de sa precis innan det här, det är inte så bra liksom. Jävlar, så det smooth. Tänk om man kunde göra sådär när man var liten. Oj, oj, oj. Alltså, tänk att hon har lärt sig det där och är så jäkla ung. Ja. Tänk vad hon kommer bli när hon är stor alltså. Ja, jäklar alltså. När jag var 7 år gammal kollade på Pokémon och typ gick på karate. Det var typ det enda jag gjorde. Ja, men du gick på karate som Putin i alla fall. Ja, det gjorde. Nej, Putin har kört judo. Putin är judo. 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 Vad gjorde du när du var 7 år gammal då? Antagligen åt jag nu sant. Johannes åt sanna när han var liten. Vi fortsätter. Jävlar. Åh, coolingen. Nej, men riktigt grym, riktigt grym. Wow. Det var allt från henne. Det var allt från henne. Alltså wow. Jag säger så här, 7 år gammal. Hon kör hårt direkt. Hon har ingen scenskräck. Riktigt bra alltså. Vad säger riktigt du? Bra. Vad säger du, Johannes? Hon är Gucci Gang. Hon är Gucci Gang alltså. Den här har jag sett. Osman, bror. Var kommer Osman ifrån? Helsingborg. Osman bor i Helsingborg. Hur gammal är du, Osman? 5 år. Alltså ja, jag 5 år och liksom uppträder. Wow. Alltså det är sjukt. I vilken stake han bara. Du måste ju vara yngsta deltagare. Han bara, ja. Jag vet det här, bror. Jag vet det här. Jag är yngst. Han är självsäker. Det är han verkligen. Har du mamma och pappa med dig här idag? Ja. Gillar du att stå på scen? Ja. Jag gillar hans svar alltså. Han är skön. Wow. Leverar för mycket.
Levra för mycket. Du kan till och med texten. Ja, levra för mycket. Alltså det här med att de senaste låtarna, du vet, allt ska låta som maskingevär, men alla har olika tolkningar av hur ett maskingevär låter. Här är några exempel. Det är en, Raptas armar, sen är det Tingo skra. Skibi pappa. Ja, exakt, exakt. Det är den, det är den. Och här är hans version. Ja. Alltså sjukast av oss här. Så jävla. Unga leveringar då. Det är brisk. Jag gillar hans moves alltså. Alltså han är ju skön unge. Oj oj. Brorsan är stolt. Det börjar säkert med att brorsan lyssnar på den. Han lärde sig texten utan till. Nej, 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 det där är hans farsa. Det där är hans farsa alltså. Ja, men hans farsa. Ja. Lyssna på låten. Ungen lär sig den. Och helt plötsligt en dag kommer han till med köksbordet. Lövra för era. Lövra för mycket. Ungen har talang. Ja. Han är grym alltså. Han både dansar, han både så här sjunger bra i takt liksom. Och han chockar publiken, han är 5 år liksom. Han bara, där är farsan. Nej. Jag gillar Biancas så här efterreaktion. Så jävla roligt. Pappa. Han tar all cred till sig själv. Ah shit, okej, okay. Det var inte mycket mer än det här. Ja, tänk dig att de där ungarna är typ mellan 7 och 9 år. Och vad gjorde jag då när jag var 7, 9 år? 5 till 9 år. 5 till 9. Jag satt i sandlådan och käkade sand. Varför käkar du sand för? Lite skitrensa magen heter det väl. Jag vet inte, det var säkert gott. Jag vet inte. Det var typ allt för den här videon. Och jag hoppas att ni tyckte om våra reaktioner till dessa. Jag har som sagt sett den här tredje. Labra för mycket. Riktigt bra faktiskt, riktigt bra allihopa. Wow, alltså applåder, applåder. Så är det. Ja, som sagt, om ni tyckte om den här videon, tumme äter upp den. Vill ni se mer där jag och Johannes reagerar på liksom flera klipp, så är det bara att kommentera typ så här. Kommentera BlinXJ, alltså så här bokstaven J. Om ni vill se fler reaktioner tillsammans med Johannes, vi kan reagera på sjuka grejer. Alltså, vad ska vi reagera på typ? Vad tycker du? Superslav. Superslav, så här Russian stuff. Säg som sagt till i kommentaren, det vore fett kul. Det här är första gången jag reagerar på någonting så här på nätet direkt. Jag har bara reagerat på mina pranks, jättegamla pranks liksom. Ja, det var ett tag sedan jag reagerade på saker och ting. Men det är ju för att jag har en ny dator nu. Jag kan reagera, jag kan spela in bästa alltså. Men som sagt, jag hoppas att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag och vecka. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Bye bye.